You can help me. Vi bestämde oss för att ha Atticus hemma en hel vecka, så jag tänkte varför inte visa upp en dag i en höggravid persons liv med en ettåring hemma, vad vi hittar på. Så han går upp från allting mellan 5 till 7, men ofta 6. Så än så länge har vi lekt, vi har ätit frukost och nu borstar vi tänderna. Fresh, fresh, fresh and spit. Good job. Good job. Vad är era tricks för att få era barn, eller specifikt era små barn, att borsta tänderna? Ibland tycker jag att det funkar hur bra som helst, ibland så fightas han det som bara den. Just idag tyckte han att det var väldigt kul, så det är bra. Vi testar något nytt med att vi försöker att inte ha så mycket skärmtid. Mest på grund av att vi märkt på hans personlighet och beteende att det blivit mycket bättre det mindre vi låter honom kolla på YouTube och TV för mycket. Så jag tänkte att man måste hitta på saker då helt enkelt. Och en av de grejerna är att vattna våra plants hemma. Do we have more? More? Okay. Det kan vara väldigt små saker som du gör och som du behöver göra, men man kan inkludera barnen i det och göra det väldigt kul för dem. Det är nog det jag insett mest, är att de här grejerna som du behöver göra i din vardag kan du involvera din även ettåring i, och de ser det som värsta äventyr, vilket är helt underbart. Powering on. But I'm gonna dive into you. And maybe I'll drown, but what can I do? And it would be alright to let me down. Rather we try than let these feelings slide. So I'm gonna dive into you. Superviktigt att inga föräldrar ute känner skuldkänslor nu om ni har mycket skärmtid. Ni gör exakt som ni vill. Men jag måste säga att jag själv har faktiskt mått väldigt bra och känt mig väldigt glad helt enkelt av att hitta på annat än att kolla på Netflix eller vara på mobilen när jag är runt omkring honom. Tips är också att ha musik i bakgrunden när ni gör saker, en spellista som du själv gillar, så att du har någonting att tycka är härligt, tycker är kul. För att ja, vi kan alla vara helt ärliga, det är inte superkul att leka dinosaurier i över en halvtimme. Vi leker lite. Oftast så räcker det att jag sitter i närheten och jag kan städa eller göra min egen grej. Men just idag så tänkte jag hoppa in i leket och göra allt han vill. Läsa böcker, leka med dinosaurier. Bara helt enkelt involvera mig själv i det, i hans lilla värld och det han tycker är kul. But I'm gonna die. Det är väldigt mycket jobbigt som kommer med att vara förälder och väldigt mycket svårt. Men om man kan försöka ta vara på de här små stunderna som är helt magiska, då rekommenderar jag att slänga på musik och ha en dansparty. De uppskattar det så mycket, de tycker det är så kul. Och jag lovar att du kommer ha ett leende på läpparna. Vi har absolut inte slutat med skärmtid helt. Och mitt tips är, om du är hemma och du vabbar eller du har valt att ha ditt barn hemma eller ditt barn går inte på förskolan eller något sånt där, och du måste få saker gjort. Idag behövde jag få jobb gjort, det var väldigt viktiga saker som absolut behövdes skickas in. Så tycker jag, sätt på tvn. Sätt på någonting de tycker är kul, välj någonting härligt. Och det är helt okej, det är mer än okej, det är superbra.
ta den tiden du behöver att få saker gjort. Det är superviktigt med din egen vuxentid att prioritera det du behöver göra så att du inte är stressad heller. Så som sagt, jag behövde skicka in jobb och då tog jag den tiden som behövdes för att göra det. När vi har honom hemma så gott det går försöker vi följa förskolans schema. Och de brukar äta runt omkring 11-ish. Och sen går och lägger sig vid 11.45-ish tror jag. Så det är det vi försöker förhålla oss till. Okay, when you're ready, it's ready. One long angry line later. All right, let's see if Mr. Dennis are well awake. Lunch var lite mer av en utmaning idag. Han ville absolut inte ha det jag gjorde, vilket var korvstroganoff. Eller det Douglas hade lagat innan som jag värmde på. Så vi fick kämpa oss igenom och hitta på bättre lösningar. Yay! High five! You don't like it? Som ni ser så går det verkligen, verkligen inte bra. Och jag vill bara säga, det är helt okej också. Han kommer inte vara ashungrig, han kommer vara helt okej. Han äter om han verkligen behöver mat. Så även om såklart jag vill att han får i sig lunch så kommer jag inte om en bend over backwards för att det här ska funka. Sen så ska han ha nap time och han sover i ungefär 1,5 timme. Och medan han sover kommer jag njuta av en lunch, en ny favorit som jag äter typ varje dag. Men det är gnocchi med parmesan och en grönkål. Det är super, super gott. Jag älskar det. Det är väldigt olikt mig att gilla något sånt här. Jag vet inte hur nyttigt det är egentligen. Men jag är ju verkligen inte någon som älskar nyttig mat. Men det känns som en god, fräsch lunch. Och jag älskar det helt enkelt. Så kopplar jag av med min lunch, jag kollar på YouTube, jag äter, håller på med mobilen. Det är då jag verkligen kommer försöka maxa min skärmtid för att jag älskar ju också att vara på min mobil och på sociala medier och kolla på Instagram. Så det är det jag tänkte göra medan han sover och sen såklart jobb om det behövs eller städa eller allt annat som kanske behövs medan han sover. Jag har lite tid kvar innan han kommer säkert vakna. Så jag slängde på en podd och passade på att vika tvätt. Douglas är den som gör all tvätt i vårt hem. Men jag försöker ju såklart att hjälpa till med att vika, städa undan. Jag har nog bäst koll på vart Atticus grejer går och hur de går in. Så han sköter själva tvättdelen och jag hjälper till med allt annat. Atticus vaknade efter lite över 1,5 timme och då försökte jag verkligen öppna upp gardinerna för honom att gå upp för att jag vill inte ha en svår nattning på kvällen och att han sover dåligt på kvällen för att han har sovit för länge på dagen. Så han mysvaknar och så blir det lek igen. Douglas kom hem så då tänkte jag passa på att ta egen tid, vilket är super super viktigt. Så jag tänkte njuta av en kaffe, gå en promenad och bara koppla av. Jag tänkte avsluta den här videon med att sitta här och prata lite med er en snabbis. Jag har på gravid-tights och en asskön BH och lever i det. Och jag faktiskt gömmer mig från Douglas och Atticus just nu. Jag är ju nu i vecka 40 och jag är helt slut. Men även när man känner sig helt slut som en förälder så är det mycket alltså att se fram emot, men också som på engelska har man en phrase som heter glass half full eller half empty. Det betyder att du kan ha ett vattenglas, antingen så ser du den som den är hälften full, alltså hälften hel eller hälften tom. Det är många som tänker negativt, tänker väl att glaset är hälften tomt. Om man tänker positivt så tänker man glaset är hälften fullt. Och jag och Douglas är väldigt måna om att här, vi ska försöka vara glass half full people. Eller vi är glass half full people, så vi ska jobba på det och fortsätta vara det. Jag tänkte prata om att med små saker som man kan bli glada för.
och små saker man kan göra i sin vardag som får en att känna sig som en bättre förälder eller människa eller vad den är. Och den här delen, slutdelen av videon, är i samarbete med Libro. Och de har någonting som heter Imorgonprojektet, vilket jag tycker är väldigt coolt. Jag har pratat om det förut. Det är de här små detaljerna som jag tycker som förälder att man kan välja i sin vardag som bara, check, I did the right thing. Check, I'm a good mom. Imorgonprojektet handlar helt enkelt om att barnen ska ha en imorgon, de ska ha en framtid. Och vi ska tänka glass half full. Så vi ska tänka, vad kan vi göra, vad är små val vi kan välja. Libro har fått märken på deras blöjor som ser ut så här. Libro-blöjorna är rekommenderade av Svanen, men också rekommenderade av Astma Allergi Nordic, vilket känns väldigt bra. Så jag tänkte klippa in lite bilder på när jag köpte första blöjorna till den här babyn. Jag var så taggad. Ah, it's time! Och de är så små jämfört med Atticus blöjor. Och sen så har jag också gjort en video där jag visar lite hur det kan kännas ibland som mamma och jugglera vardagslivet, och som pappa såklart. När man vill liksom, ibland känner man sig som världens bästa mamma, ibland känner man sig som världens sämsta. Det är så mycket man känner att man inte kan kontrollera under dagen. Men därför ska vi, glass half full människor, kontrollera det vi kan och göra de valen vi kan. Så vilka val gör ni som ni kan kommentera under som är såhär, check, det här får mig att må bra. Det kan vara vad som helst. Det kan vara, ja men jag väljer att använda sån här flaska för att jag tycker att det är ett bra val. Eller glasflaska istället för plast. Eller du väljer plast men du köper inte nytt. Eller vad är det som du gör? Har ni några tips och tricks? Små förändringar man kan göra i sin vardag som alla vi kan ta del av. Så kommentera det nedan. Och sen så kommer jag också ha all information, om ni är intresserade, i morgonprojektet här under. Så kan ni läsa om det. Det är superintressant. Jag tror alla föräldrar skulle tycka det var kul att läsa. Så gör det. Och jag vill bara säga, ni är grymma föräldrar. Och vad ni än väljer i er vardag så är ni grymma föräldrar. Och alla gör sitt bästa. Och vi alla kämpar på här. Livet är glass half full. Just nu helt enkelt. Vi ses i nästa video. Förhoppningsvis. Så är den här bebisen på utsidan av min kropp då. Hejdå. Jag hoppas att ni gillar den här videon. Vi ses och hörs snart.